자, 해야 돼. 샷! 또 카메라 혹시 네? 맨따 파스타 이르 Nej, kom hit! Synka. Ja. Vadå synka? Synka. Vadå? Jag har sagt på reglerna här. De? Synk och synk. Nej. Först spelar du upp den. Och så ser du den här. När den kommer hit. Då ska den på. Jag har synkat allting åt dig. Så när den här kommer till det där strecket här uppe. Så startar du bara nästa. Okej. Okay. Ja, starta den första här då. Ja, va? Okej, så när Q1 eller 2 kommer. Okej, ja, skriva ut strecket här. Kan jag snabba typ? Vill du vila strecket? Nej, då får du skriva ner filtret. Ah, duktig mix! Ska jag trycka här då? Nej, jag ska trycka där. Där sträcker jag från där. Där, där. Där. Klippa upp den. Ser du? Nästan. Skumma upp den. Sen kan vi göra så här. Eller så kan vi göra så här. Det är filtret det där. Hur byter man? Hur är det? Vi måste gå och lägga oss. Stopp.